Hej! Idag ska vi prata om nummer 9 av John Veravekis kurs Awakening from the Meaning Crisis. Idag handlar det om insight, hur vi når insikt, hur vi kommer till insikt om saker. Jag kommer inte hålla det skitångt för jag pallar inte helt enkelt. Så är det ibland, även om det är intressant. Det viktigaste ni ska komma ihåg från idag, det är så tydligt från mina anteckningar, kolla. Att det finns två sätt att gå. Man kan skala upp saker och man kan skala ner. Det här är prassla och bra sändningar det här. Jo, vi pratade mer om mindfulness, att vi uppmanar oss att hålla på med det. Men vad är det? Eller meditation, liksom det är så här. Hur uppnår jag detta nu då? Så det menar här att det finns två olika sätt att gå. Det ena är att du gör det som sedan många tusen år så här, heter metta, som är kontemplation. Du skalar upp. Du går upp och blir i slutändan, kanske inte första timmarna då, men i slutändan blir du ett med universum. Det är liksom mer den känslan. Och sen den andra är att du skalar ner. Det kallas för meditation eller vipassana. Och då är det snarare att du strävar efter där, inte bli ett med universum, utan det är det som heter, ska vi se vad det heter. Det heter, vad jag hoppar här. Heter The Pure Consciousness Event. Och att det är att du är inte medveten om någonting egentligen. Du är bara ett medvetande. Och där kommer det dig att det är mycket mer att du fokuserar på dig själv. Ja. Och andningen, det här. Att komma tillbaka, låt tankarna strömma om att gå tillbaka. Så att det är det viktigaste idag, att vi delar upp mindfulness i olika delar. Det är inte bara en sak att sitta nästan med bara navelskåd, utan det kan också vara att du försöker bryta tankegångarna som kan vara rätt snäva för oss människor ibland, utan att vi vill det. Så, att, så är det med det. Det var väl bra. Och <clears throat> 30-40%, det här kommer sen, menar han också, genom övningar i kontemplation och meditation, bland annat. På andra sätt också, till exempel att knarka. Men det ska vi inte hålla på, tycker jag. Ja, folk gör ju som de vill. Men 30-40% av mänskligheten, hur de nu har med, men säger att de har haft någon slags mystisk erfarenhet. Och det är inte helt lite, 30-40%, och det kommer han vidare till sen. Men genom att ägna sig åt till exempel meditation och kontemplation så kan vi börja närma oss det här med ett högre medvetande som vi kommer till i sen del, nästa del tror jag. Så är det. Det är inte bara en sak, alltid. Det är så enkelt som man tror det. Och inte så svårt heller kanske. Men ja, ännu en dag i dåligt ljus. Vi ses!